Då säger vi välkomna till Tony Hertz på VGR. Kan inte du berätta lite vad händer hos er just nu? Ja, det händer ju väldigt, väldigt mycket som hos många. Men det vi ska fokusera på idag är väl det här program VGR 5G som är en av de stora förändringarna som är på gång. Vad innebär VGR 5G? VGR 5G innebär att VGR kommer att bygga ett eget privat 5G-nät med fokus på inomhustäckning i våra fastigheter. Den ena delen. Den andra delen är att vi är en av de nya operatörerna i Sverige som har en egen operatörslicens. Så det är ett väldigt annorlunda program som kommer att hålla på i flera år för att uppnå våra fulla effekter. Och allting det som ligger till grund till varför vi gör det vi gör, det började egentligen 2020 när det togs ett beslut om att det som återfinns inom vår hälso- och sjukvård idag som heter DECT, det är en typ av snabbtelefoner. Och vi har 25 000 utav dem. Det kommer att avvecklas. Så det togs ett beslut att hitta en alternativ lösning för det och hälso- och sjukvården i fokus. Och beslutet blev då att hitta en lösning baserad på en mobilteknik. Ergo, det som då vi pratar om, 5G. Så det gjordes en förstudie. Rekommendationen blev just det vi håller på att exekvera nu då. Så fokus initialt var ju hälso- och sjukvård. Men vi kommer ju i och med det här kunna skapa möjligheter för kollektivtrafiken. Västtrafik ligger ju inom Västergötlandsregionen med navigering och positioneringstjänster. Vi har naturbruksverksamheter med drönare och fodermaskiner. Men vi har ett fokus, ska jag understryka, ett fokus initialt på hälso- och sjukvården. Och då kan du titta på en vårdpersonal idag och många gånger så kanske du vederbörande har en privat mobiltelefon, de kanske har en VGR-telefon, de har en personsökare, de har en däcktelefon och i vissa fall så finns det också en så kallad rakelenhet. Alltså det är ju ett cowboybälte utav utrustningar. Och det vi säger att det vi möjliggör med det här, det är att vi kan ersätta den med en enhet, alltså en mobiltelefon. En annan extremt stor positiv effekt av det här inom fortfarande hälso- och sjukvården, det är ju det man kallar mission critical. Alltså hur funktioner som gör att istället för att hålla på och ringa runt i telefonkedjor så kan man använda tekniken för att trycka ut meddelanden och broadcasta brett eller riktat. Du kan prioritera trafik. Och det är i en händelse utav nöd eller kris så kan du då så att säga just prioritera ett budskap, ett meddelande ut till en specifik målgrupp. Och det här som du hör, det här kan jag prata i timmar om. Men nu är vi fortfarande på ett sjukhus när jag pratar om funktionen. Ja. Den kanske stora möjliggöraren är ju också i exempelvis hemsjukvård. Vi konstaterar ju att vi blir allt äldre. Vi konstaterar att våra sjukhus kanske inte är rustade för att egentligen har kapacitet för att tillhandahålla vård för alla dessa äldre. Vilket gör att vi måste hitta andra lösningar. Och det här är inget nytt. Man har pratat länge om hemsjukvård. Men den här tekniken möjliggör att vi skulle kunna koppla upp dig i ditt hem. Och på så sätt ha en både trygg och säker kommunikation. För att placera exempelvis medicinteknisk utrustning i ditt hem. Då. Du säger att vi är en av de första. Berätta, hur nytt är det här? Jag tror fortfarande att vi är först ut med det här vi avser att göra nu. Du kan ju höra och läsa om att det finns företag som har egna 5G-nät, men ofta är det någon av operatörerna som har byggt det åt dem och där man kör sitt nät via någon av operatörerna. Här är skillnaden. Jag tror vi är först ut med det här. Men oaktat vilket, vi kan inte ringa någon och fråga. Hur gjorde ni? Jag kan inte ringa någon av de andra 20 regionerna eller kommunerna. Det finns för- och nackdelar med våra först. Ja. Så är det. Så är det. Och jag tänker fördelar med att vara först om vi börjar där. Den stora fördelen är ju att det finns väldigt lite arv att ta hänsyn till. Det är väl en av de stora fördelarna skulle jag vilja säga. Vi kan ju designa, vi kan bygga efter eget huvud och de förutsättningar vi har. Men väldigt många när man pratar om regionala förändringar, VGR är ju väldigt, väldigt stort. Så när vi pratar om en stor regional förändring så påverkar det oftast väldigt mycket och vi har väldigt mycket att ta hänsyn till.
Vi har massa saker att ta hänsyn till i det här också, men vi, det är inte så mycket arv att ta hänsyn till. Det är nog en av de stora fördelarna. Och utmaningarna då, det säger ni stora. Vad är det trångrodda i att genomföra ett sånt här program? Ja, just det här, alltså det finns ju en utmaning generellt sett om man jobbar med en regional förändring som kanske påverkar en väldigt stor del av våra förvaltningar och bolag. Det finns ju en inbyggd tröghet i det. Men det som är utmaningen kring det här just, det är just att är man först så innebär det också att vi måste utveckla både processer och rutiner från början. Den kanske stora utmaningen för oss är ju kompetensbehovet. Det här är ju inga kompetenser, om man tittar på hela kompetensområdet som berörs av en sån här etablering, så är det ju kompetenser som VGR i mångt och mycket inte har idag. Och det här är inte konsulter eller stöd som man bara ringer en konsultmäklare och får till sig, utan det är en svår kompetens att komma åt idag i Sverige. Hur jobbar ni för att lösa den här kompetensutmaningen? Ja, vi har ju fortfarande en tilltro att vi ska försöka utveckla mycket av de kompetenser och den personal vi har, absolut. Det här kommer ju sträckas över flera år, så jag tänker inte hymla om att vi behöver hitta allianser, vi behöver hitta sätt att kanske source över tid för att lösa vissa funktioner. Funktioner som tarvar kompetenser som vi som sagt inte har då. Så en mer 5G-kompetent region kommer vi få se? Det hoppas jag inom väldigt kort, ja. Och om vi tittar på de andra fördelarna ur användarperspektivet, var hoppas du landa? Jag har varit i regionen länge, men jag tror aldrig jag har jobbat med en förändring som kommer få en sån stor positiv påverkan för regionens förvaltningar och bolag. Det är klassiska att det är väldigt sällan man har möjlighet att kanske stå med en läkare i hissen på Sahlgrenska och 30 sekunder. Och på 30 sekunder så hinner jag både förklara vad är det här, hur påverkar det hen, och sen när de lämnar hissen så med känslan det där vill vi ha. Det är väldigt sällan man får jobba med den typen, så det är ohyggligt tacksamt. För det kommer att möjliggöra så mycket saker inom våra förvaltningar och bolag. Så det finns många utmaningar som vi kommer kunna lösa, både de som vi ser ganska snar framtid och på lite längre sikt. Så är det. Och det viktiga är, tror jag, att säga att nu bygger vi en plattform baserad på 5G-teknik. Vi skapar en stor mängd möjligheter för våra förvaltningar och bolag att kunna tillhandahålla tjänster på det här sen. Och det ligger ju inte i skop just förut, utan vi bygger plattan. Och hur snart då, du pratade lite innan om att en utmaning är att det är trögrörligt när man är en så stor organisation. Mm. Hur snart kommer vi kunna se de första effekterna? Nästa år. Nästa år redan? Vår färdplan, den säger egentligen att nu 2023 så har vi gjort allt designarbete. Vi ligger till och med lite före färdplan, för färdplanen säger att 2024 ska vi gå in i upphandling. Upphandlingarna. Beroende på var vi landar. De är redan initierade. Så vi är mitt inne i det. Och 24 kommer vi ägna åt upphandling. Men också, vi har redan pekat ut enligt agila begreppen våran MVP. Alltså var börjar vi i liten skala med bygget skarpt. Den är definierad. Och det hoppas jag vi gör nästa år. Jättespännande att följa resan. Tusen tack. Tack.